Well, boys, it looks like we have a real Mexican standoff here. Jag vet inte vad låten heter, men det är från den goda och under den fula. Move, goddammit! Don't make me take it out, oh. Squeak it down. Bränner av Squeak. Ja, oh, han är vid mig. Got him! Shouldn't have watched that much porn, bruh. Better don't ask me. And the upper Squeaky. Upper Squeaky. Två dödar på taket. Third dead. Oh, play yeah, the song again. Play that song again. Some other song. Du är den personliga DJ. Nej! Power music right there. Yeah. Do me a favor. Every time we win a round, play that song. Or some other song. That's no, that's all. I'm well aware how ladders work. Ja, men alltså upp där borta. Där du siktar nu. På... Nice. Nu, nu. Stop that, motherfucker! But where's the music? The music! Oh yeah. Okej, alla ute. En kommer upp. En kommer till Lower Squeaky. En aimar ner mot dig, Micke uppe på oss. Nej! Kobe. Fuck. Helt tyst bara. Sen död. Poor hostage. Så, jag gillar... Let's win this. Not your cook. Win this for Sparta, please. What the poor hostage. Come on, man. Come on. Poor hostage. She had to back up. Nej, no. Oh, fan, vad vitt det. Wow, dude. Jag försköt om dig. Jag vet inte. Vad så vits då, fick man det. Was blind. So why... Så var han fan inte. Han siktade mot dig och sen blev han blind. Och sen sköt han. I will look for you. I will find you. And I will kill you. Jag gillar det tysta alla blir så fort drar igång. Det var hush. Story time. He's about, he's about. Ja, men det är verkligen story time. Det är så jävla awesome. Oh yes, assist. Nej, oh shit, nu vet autosniper att jag är här! Boom, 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 boom! Vart var han? Jag vet inte, jag tror att han är vid Squeaky någon. Ja, det låter upper. Jag kommer en event. Om jag kollar på the bullet trajectory skulle jag vilja säga upper, men det kan. Oh, and the blood spell says I'm dead. He's blind. Oh shit, han är vid gisslan, uppe i boxen. Taste of their own medicine. They're one on one. Ja, nu jävlar. Pum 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 pum. Hacksa på allt, Micke. Pum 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 pum. Fuck. Så jävla taggad. Så skulle du hacksa. God damn it. Jävla skinnes, vi. Det här, var Sigi Flamer här. Den här bron här under. Men vilken Sigi? Ja, den här är Sigi uppe på, men han uppe på, bron. Okej, okay. Ja. There's only one bridge. Ja, men det är en jävla smäll. Jag vet inte, det är den som är med i Left 4 Dead 1. Yay! Power music! Jag vet inte varför, men jag vill tänka att de producerar telefon. De byter inte ihop alla bara. Nej! Oh, kom igen. Det finns en där ute, Alex.
Var är han där ute? En vän, alltså en vän, jag vill säga, en... en vän! En hostage remain! En vän! Där. Nice, one more. We need to win this. No pressure. But we need to fucking win this! Down the ladder! If you fuck up. Help me. God! Sätt dig här. Run! Åh, oh, det här är till med räddningskit! Run! Han sitter där. Säkert där i spån och väntar nu. När han hörde den första gisslan tas. Nej. Det är så de ska tas. Mamen! Ja, jag tror han skulle sitta där vid. Nobody gives a fuck. Det blev lite mer dramatiskt för att heter eventen. Ja, så kommer bullets everywhere. Ja, jävligt dramatiskt. Ja, vad är det där för event? Det är tillbaka, Micke. Go back. No. I am the event now. I am the knight. Like oh my god, they fought me! Oh my god! They fought me! De där jävla stegarna! Ja, nu börjar på slut på material. Yo! Play that other song, the western song. Ja, nu, och de springer här ut. Ah, yes. Asså. Jag tror de fuskar. Not for one second. Aj, fan vad hårt man dör. Asså, han fuskar ju. Well, that was fun. Fuska fan. What do you squeeze? What do you squeeze? I squeeze ease! Oh. Men det är helt musik! God damn it. You're good.